Ja, han dansar tillbaka. Picka nu då. Ja, sådär, ja. Jag har inte fått upp någon vot. Ja, så. Nej, it's hard to mingle. No, no. Oh my god. Nej, han whinade lite där sen då han kickade. Det var roligt. Kom du med på filmen nu? Ja, det är klart. It's hard being low level kick. Vad lägligt det kommer.